Ow! Ow! Fucking sportslöv, en sån... I helvete. Det är bara det där tejp här som går säkert bra. Thank you.
Bara lägg dig upp och drag. Nu är fel, nu är fel. Du måste inte lugna så mycket. Jag har kört lite upp det där. Man ligger ro, gör det! Nej, okej! Ja, du må ligga ro! Få pröva det då, få pröva det då! Okej, jo! Jag anbefaler både skate i Ånna glashuset